Ibland måste vi bara ge upp. Kalla hem vår kärlekens trupp. Känna att vi misslyckas. Vi hoppat av tåget innan det nått stationen och vi avslutar den relationen. Vad då snacka fas? Ursäkta för det väckta. Låt oss samla ihop alla våra rop. Vi lastar om som vi vill att det ska vara. Som vi sa när vi träffades, när vi mässades om magi, om IRL-regi. Det går inte, det får inte, eller släppa allt, låta det landa på grusad asfalt. Oh, det är för stort. Något sjukt. Beslut.